Välkomna till det här föredraget som jag ska hålla och berätta lite grann om ringmärkning. Och välkomna också ni som ser det här över internet. Jag hoppas att ni ska tycka att det är spännande. Ringmärkning är som sagt en av de verksamheter vi har som går ut på att studera hur fåglarna rör sig, hur fåglarna lever överhuvudtaget. Och i Sverige har ringmärkningen nu passerat 100 år. Och vi brukar säga att den vetenskapliga ringmärkningen startades i slutet på 1800-talet. Och det här är våran ringmärkningens anfader. Det var en lektor i Danmark som hette Hans Christian Cornelius Mortensen. Han började med det här tilltaget med att märka fåglar i slutet på 1800-talet. Han satte på ringar på starar med adressen Viborg till att börja med. Och det här föll väldigt väl ut. Han fick väldigt positivt svar på var de här stararna flyttade. För det var lite grann skälet till att man började med ringmärkning. Det var att man ville veta vart flyttar fåglarna. Vi har lite svårt att känna igen en fågel när vi ser den på en plats och veta var den kommer ifrån. Nu finns det nya metoder som jag kommer att komma in på lite grann på slutet som kompletterar och ger oss lite grann ytterligare information om var fåglarna håller hus under olika tider på året. Den här verksamheten som Mortensen startade fick en snabb spridning och redan några år senare så började en plats som heter Fågelvarte Rossiten en verksamhet. Och den platsen ligger idag i Ryssland och det är en rysk fågelstation som heter Rybatsky. Det ligger vid Kaliningrad. De började i början på 1900-talet. Strax därefter kom Ungern igång med ringmärkning. Storbritannien 1910, Sverige 1911 och våra grannländer Finland, Norge 1913 och 1914. Och idag ringmärker man fåglar i stort sett i hela Europa. Och alla länder har i stort sett egna ringmärkningscentraler. Det var däremot inte Riksmuseet i Stockholm som började ringmärkningen i Sverige, utan det var vårt naturhistoriska museum i Göteborg. Och som ni ser på den övre ringen här till höger så stod det Museum Göteborg Sweden på de ringarna som man började använda 1911. 3 år senare så började Riksmuseet använda ringar som det stod Riksmuseum Stockholm. Och det står det fortfarande på ringarna som vi använder i Sverige. Ni ser på den ringen som den andra uppifrån där att siffrorna går ju inte riktigt i rad. Och det beror på att man satt faktiskt och stansade de här för hand. Bokstav och siffra för siffra. Och ja, när jag har gått igenom en del av de här gamla, man hade inte alltid, det är viktigt att inte samma ring finns med 2 nummer. Men det hände tyvärr vid några tillfällen. Vi ser också ett av de första ringmärkningsprotokollen som Riksmuseet, som gäller Riksmuseets ringmärkning. Och det var faktiskt en av företrädarna på vertebratzoologiska enheten där jag och ringmärkningscentralen hör till. Hjalmar Rendahl som utförde den här ringmärkningen. Han blev senare professor på den här enheten där ringmärkningen ligger. Det här är stora silgrisslor som ringmärktes på Stora Karlsö. Det är en klassisk art inom ringmärkningssammanhang. Och i nuläget så ringmärks det ungefär 300 000 fåglar om året i Sverige. Och nu har vi snart närmat oss, vi närmar oss väldigt snart 13 miljoner ringmärkta fåglar. Som alltså har fått en unik ring om benet med ett nummer och en adress. Huvuddelen av de här fåglarna, de ringmärks som vuxna fåglar och framförallt med den här typen av slöjnät som vi ser här. Att de flyger in i ett nät och fastnar och sen plockar man ur dem på ett försiktigt sätt och det tar normalt sett bara några sekunder för att plocka ut en fågel ur dem. Vi har också en del ringmärkning av fåglar i bon, fågelungar. En del fåglar får vi inte ta på något annat sätt utan måste ringmärkas på det sättet. Det gäller till exempel större rovfåglar som inte går att få tag på när de, eller väldigt svåra att få tag på när de är vuxna. Ringmärkningen som sådan regleras i jaktlagen och den säger att den som har Riksmuseets uppdrag får fånga och ringmärka fåglar trots att de är fridlysta. Så att vi licensierar ringmärkare från Riksmuseet. Och idag så är det ett ganska stort antal. Det är närmare 700 personer som vi licensierar varje år för att syssla med ringmärkning. De flesta av dem gör det helt och hållet på ideell basis och utför det här på sin fritid. Det är ett sätt att arbeta med sin hobby kan man säga. Och samtidigt så bidrar man till kunskapen om fåglarna i Sverige. Vi har också ett ganska stort antal forskare idag som är knutna till ringmärkningen vid de olika universiteten runt om i Sverige. Vi har också i tillägg till det här ett antal
fasta platser där man ringmärker som vi kallar för fågelstationer. Och den mest klassiska är ju Ottenby fågelstation som ligger på Ölands södra udde. Där man regelbundet ringmärker fåglar både vår och höst på ett standardiserat sätt för att följa hur populationerna svänger. Bland annat hur populationerna svänger. Man använder det alltså för att övervaka populationsstorlekar av olika arter. Stationen startades 1947 och har drivits kontinuerligt sedan dess och drivs av Sveriges ornitologiska förening. En av de saker man väntar på när man ringmärker fåglar, det är ju att man ska få en återrapport. Att den som hittar en ringmärkt fågel är nyfiken på och undrar var kommer den, vad är det här för fågel? På de större ringarna så står det faktiskt return, alltså återsänd, också som en uppmaning till upphittaren. Och det är, om vi tittar på de här exemplen som vi ser här, så är det lite fascinerande, för att i de flesta fall så har upphittaren skrivit exakt det som står på ringen, eller nästan i alla fall. Och ibland, inte allt för sällan, så lyckas man skriva riskmuseum också. Och då har man lagt den på lådan i Liberia, som vi ser här på bortre sidan där. Och den har kommit fram till oss i Stockholm. Och det som står ovanför där är ju ringnumret. Så att de har skrivit av ringnumret och skrivit ett brev och sen lagt det på lådan. Och vi har fått det till oss i Stockholm. Flera av mina företrädare är samlade på frimärken. Det gör inte jag, och det är nog tur, för att de rapporter vi får som kommer via brev är idag väldigt få. De flesta och alla rapporter går nästan över internet via e-post. Vilket är tråkigt på sätt och vis, men det är lite grann den utveckling som tiden har. Det finns väldigt många anekdoter runt de här återfynden. Och jag tänkte berätta lite grann om en av dem som är väldigt speciell och som handlar om en fetischpristina i Ghana. Som figurerade under en ganska lång period av år. Det började med att ringmärkningscentralen fick ett brev ifrån, adresserat till Return ITB Riksmuseum Stockholm 17. Och sen var brevet nästintill obegripligt vad det stod i det. Så man lade lite grann åt sidan. Men strax därefter så kom det brev i en stridström. Man fick 14 stycken brev från Ghana där man frågade efter ring. Man ville ha ringar som man skulle kunna använda för besvärjelser, alltså för att få lycka och tur i livet. Och i vissa fall så önskade man också en bruksanvisning för hur man skulle använda ringen. Det intressanta var att så småningom så insåg man ju att de här breven hänvisade till en ring som hette TB17. Och det var en bivråk som var ringmärkt i Sverige och som blev funnen i Ghana 1955, alltså 14 år tidigare. Och det brevet handlade om någon form av myndighetsperson som hade gjort ett tillslag emot en prästinna, som det uttrycks i det här brevet. Och bland annat så hade man i hennes ägor hittat den här ringen som det stod Riksmuseum Stockholm. Så att den här myndighetspersonen i det här brevet skrev till Riksmuseet och frågade bland annat om "May I please know how the ring disappeared from your museum?" Den hade ju alltså med fågens hjälp flugit till Afrika. Och det slutade egentligen inte riktigt med det, utan ytterligare 9 år senare så dök det upp ytterligare 3 brev. Och där framgick också den här fetischprästinnan i bakgrunden. Hon hette ursprungligen Hevmanmu. Men senare så hette hon Akuatia. Så att det här var alltså en händelse som löpte under ett antal år. Och till och med på ringmärkningscentralen så hade man en liten karta där man satt ut nålar över vilket område som var inblandat i det här. Och det området var ungefär stort som Hälsingland. Så hon verkade ha haft en ganska stor makt över det här området. Och det här är ju bara ett exempel på alla de kontakter som uppstår på grund av ringmärkta fåglar som dyker upp på olika ställen. Och idag så är det lite grann så att ringmärkningen, informationen från ringmärkningen kan användas för att studera en mängd olika saker. Ursprungligen var det ju som sagt att man ville studera vart fåglarna flyttar. Och det är något som vi fortfarande håller på och studerar och som vi vill kartlägga. Men vi gör också en väldigt massa andra saker. Man kan se när tidsmässigt fåglarna dyker upp och när de försvinner.
Man kan studera hur fåglarna beter sig under rastningsperioder. Vi kan se hur de sprider ut sig från sin födelseplats. Och vi kan också se hur de överlevnaden och vilka dödsorsaker fåglarna har i naturen. Man använder också ringmärkning i häckningsbiologiska studier. Och resultaten är också viktiga för fågelskydd och miljöövervakning. Men allt det här går egentligen tillbaka till att vi genom att sätta den här ringen runt taschen på fågeln får fågeln en unik identitet för oss. Vi kan alltså känna igen den om den dyker upp någon annanstans. En stadig fråga eller ständig fråga som man får, det är ju hur gammal kan en fågel bli? Och det är ju en sån här fråga som ringmärkningen kan ge oss svar på. Och den äldsta fågeln vi har ifrån svensk ringmärkning, det är en sillgrissla som just är här på bilden. Och den levde när den sågs sista gången. Och då satt den på en klipphylla på Stora Karlsö. Och den var nästan 43 år gammal. Och den var också född och ringmärkt på Stora Karlsö. Här om året så fick vi in en rapport om en sillgrissla som blev hittad död i Södermanland. Och som ringen var i stort sett oläslig när vi fick in den. Så en av mina kollegor la den i syra behandling under 3-4 dagar. Och sen kunde vi utläsa ringnumret. Som ni ser här så är det väldigt blekt. Men man kan se att det står 96-32-033. Och då kunde vi i våra arkiv ta fram att det var en sillgrissla som ringmärktes i den 18 juli 1970. Och den var alltså drygt 40 år gammal när den påträffades. Så här har vi ett litet problem att ringarna överlever inte riktigt fåglarna. Men trots det så använder vi stål i de här ringarna. De flesta andra ringar är utav aluminium. Men det hjälper inte, för sillgrissorna går runt på klipporna så här och sliter sina ringar. Så att det är ett litet arms race mellan oss och fåglarna, eller slitaget på ringarna. Återfinnsrapporterna kan ju berätta för oss vad som händer i samband med fåglarnas liv och leverne. Och när jag började på Riksmuseet för nu drygt 25 år sedan, då var hälften av alla återfynd vi fick fåglar som var döda. Idag är det knappt 25%. Vi får alltså betydligt mycket mer fåglar som avläs levande på olika sätt. Här är en fågel som tyvärr har drabbats av en orsak som återfynden har hjälpt till att åtgärda. Det är en slagugla som har blivit korsluten på en transformator som har varit oisolerad. Det var något vi uppmärksammade med hjälp av våra återfynd och fick Vattenfall att börja åtgärda. Det som händer idag, det är ju att folk har sina digitalkameror. Det är för oss en väldigt bra informationskälla. Den här fiskljusen slog sig ner i en park i Dakar i Västafrika. Och en fransk kvinna stod påpassligt och hade kameran med sig. Hon lyckades också ta flera andra bilder. Bland annat den här bilden där man ser ringnumret. Tyvärr hade ringmärkaren satt ringen upp och ner. Men vi kan ändå läsa av ringnumret. Det är 7 siffror så vi kan se, kunde spåra den här individen tillbaka till den individ som var ringmärkt i Sverige på västkusten ungefär några månader tidigare. Den är född det här samma år och den är sedd i Dakar i september tror jag det var. Och det är ett ständigt flöde av återfynd. På ringmärkningscentralen så är vi 4 personer som jobbar heltid och 2 personer hanterar i princip rapporten av återfunna fåglar. Alla de här prickarna representerar fynd som vi har behandlat under den sista dryga månaden. Och vi räknar med att vi får ungefär 20 rapporter per arbetsdag. Och idag ska vi utreda fynden. Vi ska se till att vi kopplar det till den plats den märktes. Och rapportören ska få ett svar. Det är väldigt viktigt. Och idag, i dagens informationssamhälle så är det också väldigt viktigt att man är snabb. Det märker vi om vi inte är tillräckligt snabba. Så att ni ser spridningen är ganska tydlig. Och vi ser också väldigt tydligt att fåglarna från Sverige flyttar mot sydväst. Mot ett mildare klimat i Västeuropa. Vi har en fågel som sticker ut här och som är från Israel. Och det är en ärtsångare som blev kontrollerad av ringmärkare vid Eilat för 2 veckor sedan. Här ser vi alla svenska återfynd som vi har från utlandet. Vi räknar med att vi har ungefär 140 000 återfynd. Och ni ser alla fynd i Sverige är borttagna. Men vi har i våra grannländer så det täcker nästan Sverige i alla fall. Men ni ser att Europa är i stort sett helt täckt och Afrika, framförallt Västafrika, är också täckt. Sen har vi fynd av fåglar på lite avlägsnare platser och
Vi kan titta på dem lite mer i detalj på den här bilden. Och som ni ser så är fåglar som någon gång har befunnit sig i Sverige har sedan flyttat och flugit till i stort sett hela världen. Och under en lång period så saknade vi återfynd från Sydamerika. Så att jag fick vid de tillfällena säga att våra grannar i Finland, de har ett återfynd i Sydamerika av en labb. Och nu kan jag också säga att vi har en labb från Sverige också. Så att det är nog ingen slump att de är ute i Atlanten på vinter, under vinterperioden. Vi ser också att vi har fåglar som flyger långt österut i Sibirien och som i princip flyger i en stor båge via Västeuropa ner till Afrika. Och det är därför vi ser dem på det här sättet. Den mest extrema som ni, jag hoppas ni såg på den förra bilden, det är en silvertärna som är återfunnen på Nya Zeeland. Avståndet mellan märkplatsen i Gästrikland och Nya Zeeland, Stewart Island, det är en ö precis söder om Nya Zeeland, där den hittades död på en stranden. Det är 17 508 kilometer och det är nog, vågar jag påstå, det längsta avståndet som en fågel har förflyttat sig från en märkplats till en återfinnsplats. Det som är också väldigt spännande med det här, det är att den är född i juni och den är hittad 1 december. Den var ringmärkt som liten dununge, så att den började väl flyga någon gång i juli och flyttade säkert ifrån området där den är född någon gång i början, mitten på augusti. Och till saken ska vi också säga att den har inte flugit den här vägen. Den har förmodligen snarare flugit den här vägen. Och jag brukar i de här sammanhangen ibland påstå att det är lite märkligt. Begreppet fågelvägen är inte alltid helt lyckat, men de har ju möjlighet att flyga fågelvägen, men de gör det inte alltid. Den här fågeln vet vi från andra silvertärnor har flugit längs Västeuropa och längs Västafrikas kust och sen passerat södra Afrika och sen gått ut i de områdena. Och upphittaren påstod att det hade varit en västlig storm i anslutning till det här. Det här är ju också väldigt blåsiga farvatten runt södra halvklotet. Man räknar med att silvertärnan övervintrar någonstans i närheten av packisen sydost om Sydafrika. Där uppehåller de sig under vinterhalvåret. Så de flyttar verkligen ifrån norra halvklotets till och med arktiska förhållanden till antarktiska förhållanden. Vi vet idag ganska bra vart de flesta fåglar i Sverige grovt sett övervintrar. Och jag brukar ibland visa den här bilden. Den är lite summarisk i vissa sammanhang, men den visar ändå lite grann av hur det ser ut. Om vi räknar med att vi har i Sverige ungefär 240 fågelarter som häckar, så är en tredjedel är arter som stannar kvar i Sverige året runt. De flyttar inte. Medan de resterande två tredjedelarna faktiskt lämnar Sverige och tillbringar en period av vintern utanför Sverige. Och de flesta flyttar bara en kort sträcka till Västeuropa där de hittar mildare klimat. Ganska få arter övervintrar i Medelhavet. Som ni ser, 20 arter kan man räkna hemföra till Medelhavet. Vi har fler arter som flyger till Västafrika, lite färre till Östafrika och några arter som går ända ner till södra Afrika. Vi ser två arter i Atlanten och det är bland annat då den labb som jag pratade om förut, även fjälllabb. Ni ser silvertärnan sydost om Afrika där nere och vi har en art mellan i Indiska oceanen och det är en vadarfågel, smalnäbbad simsnäppa som man brukar hänföra till det området. Vi har 12 arter som flyttar till Asien, vilket är alltså väldigt få arter. Och flera av dem är arter som har vandrat västerut i sin utbredning under senare tid. Men de håller kvar sitt flyttningsmönster tillbaka till Asien. Fåglar förefaller vara ganska konservativa i sina flyttningsmönster. Ni ser också att vi har inte en art som regelbundet flyttat till Amerika. Och det beror ju på att vi har ett stort atlantområde emellan. Tittar vi på några exempel här så kan vi titta på en av de mest extrema stamfåglarna vi har. Det är kattuggla. Vi har mer än 2000 återfynd av kattuggla och vi har 20 återfynd som visar att kattuggla har flyttat längre än 20 mil. Vilket är ganska imponerande. Och ni ser den här cirkeln här uppe som visar alla de här röda prickarna. Det är alltså riktningar som kattugglor har rört sig från sin födelseplats.
Och vad vi ser hos kattugglar, de rörelser vi ser, det är när ungfåglarna ska sprida sig från sin födelseplats för att hitta en plats där de ska etablera sig. Och den ska ju vara väldigt slumpmässig. Och jag brukar säga att det är ju väldigt snyggt i det här exemplet. Det visar ju verkligen att de flyttar åt alla, i alla riktningar. Skulle de ha varit riktade så skulle ju i princip arten vara på väg ut ur Sverige eller bort ifrån Sverige. Så att det här stämmer bra med vad vi förväntar oss. De sprider sig för att hitta en egen plats där de ska etablera sig. En typisk kortdistansflyttare, det är staren. Den flyttar iväg till England framförallt och lite grann i kusten i Västeuropa. Men vi har väldigt få fynd som går längre söderut. Medeldistansflyttare brukar vi kategorisera rödhaken som. Den fyller upp i stort sett sydvästra Europa och även Nordafrika, Algeriet och delvis Marokko. Det som är lite spännande är att vi har väldigt få rödhakar som rör sig till England på vintern. Och i England är de rödhakarna som häckar i England är ju stannfåglar. Och det är ju deras vanligaste fågelbordsfågel. Och de är väldigt aggressiva under vintern. Så det kan vara ett skäl till att våra rödhakar inte så gärna rör sig till England. Långdistansflyttarna, det är de fåglar vi brukar också kallar för tropikflyttare. De flyttar i stort sett ner till och i närheten av ekvatorn eller till södra halvklotet. Lövsångaren är en klassisk sån fågel. Och den är ju en av de vanligaste fåglarna, arterna vi har i Sverige. Ni ser, trots det så ser ni att fyndbilden är väldigt spretig på den här. Ni ser att de är spridda från västra Afrika ända ner till Sydafrika. Och skälet till det är att de sydsvenska lövsångarna, de flyttar mot sydväst och ner till Västafrika. Medan de nordsvenska lövsångarna flyttar åt sydost och ner till södra Afrika. Så vi har en lövsångare ifrån, jag tror att den är ringmärkt i Gävle. Som är återfunnen i Sydafrika. Tagen av katt om jag inte minns fel. Och vi räknar med att det finns mellan 10 och 15 miljoner par lövsångare i Sverige. Och om vi räknar lite grann på det där, så på hösten när de ska lämna Sverige så rör det sig om mellan 40 och 50 miljoner lövsångare som försvinner ut ur landet. Och det är väldigt få som ens ser dem. De flyttar på nätterna, så att det är därför vi inte ser dem. Sädesädlan är en annan klassisk art som vi har. Och den är ju på ingång nu i Sverige. Den har varit lite trögt med dem de sista veckorna här eftersom det har varit så kallt. Den lilla värmebölja som var här tidigare gjorde att en del var extremt tidiga tillbaka. Men nu har det stoppat upp en del. Ni ser huvudsakliga vinterområdet ligger ju i östra Medelhavet, Nildeltat och Israel. Går vi till Danmark så ser vi att de sädesädlarna flyttar i princip åt sydväst. Och de har väldigt få sädesädlar i östra Medelhavet. Och det här är väldigt fascinerande och det har varit känt ganska länge. Det är att vi har vad vi kallar för en sträckdelare mellan Sverige och Danmark. Och troligen, och det gäller även lövsångar, så är det här en historisk... Vad vi ser här är spår efter den sista istiden när de blev undantryckta åt olika håll. Och sen återbesatte de här områdena. Men de håller fortfarande kvar sina flyttningsvägar. För det vi ser i form av flyttning från våra områden har ju återuppstått efter de perioder med is vi har haft här. Så att fågelflyttningen kan återkomma och förändras ganska snabbt i vissa avseenden. En ständig fråga som vi lever med också, det är ju har flyttfåglarna förändrat sina flyttningsmönster på grund av klimatet? Och svaret på den är väl att det har de. Men vi ser inga dramatiska förändringar just nu. Men om klimatet förändras så kommer flyttfåglarna också förändras sina flyttningsmönster. Hela flyttningsbegreppet är ju en anpassning till klimat och säsongsmässighet. Här ser vi ett exempel där vi ser avståndet från centrala Sverige till den punkt där vi har hittat och återfunnit rödhakar. Ni ser att spridningen är väldigt stor. Men vi ser också att avståndet har ungefär minskat med 500 kilometer om det genomsnittliga under den här perioden. Så de flyttar betydligt kortare för att hitta ett lämpligt vinterområde. Vi kan också se det. Vi har tittat på 20 arter som flyttat till Västeuropa. Som ni ser till vänster på den här bilden. Så ser ni de mörka fyrkanterna är
medelpositionen för vinterfynden av tre arter före 1980 jämfört med vad de har varit efter 1980. Och utav de här 20 arterna så har 19 flyttat sina positioner norrut. Och det är mer än vad du skulle förvänta dig av ren slump. Så att visst är det en förändring, men som ni ser, det är inte jättestora förändringar. Vi ser också det här om vi tittar på vårflyttningen tillbaka. Rödhake, taltrast, sävspar har förflyttat sig betydligt längre norrut i april i genomsnitt än vad de var före 1980. Och det här ser man också vid Ottenby fågelstation till exempel, att rödhake passerar i genomsnitt 6 dagar tidigare under senare år. En intressant fråga som vi håller på och sysslar rätt mycket med forskningen på flera håll, det är hur går själva flyttningen till? Vi vet ju från återfynd att fåglarna rör sig över vissa områden. Men vi vet inte så mycket hur de disponerar tiden exakt mellan de här två punkterna. Och nästan alla fåglar måste stanna upp och bygga upp en fettreserv. För det är den de använder som energi när de flyger. Så att många fåglar stannar längre perioder för att bygga upp en reserv. Och sen flyger de en natt. Och sen kanske de måste stanna igen. Och sen flyger de en bit igen. Och man räknar med att många av våra småfåglar behöver någonstans mellan 3 och 5 dagar på en rastplats för att bygga upp en reserv som behövs för en natts flygning. Men vi vet inte exakt hur de delar upp det här under flyttningen. Och en del arter, 35 arter räknar vi med i Sverige, måste dessutom klara av att passera Sahara. Och då måste de göra om sitt program, för att de kan inte bara flyga ut över Sahara och räkna med att hitta mat efter en natts flygning. Det är nästan 200 mil som de måste passera utan att det finns någon möjlighet till, säker möjlighet till att äta. Och det här har intresserat rätt många forskare, och vi vet, jag kommer att komma in på det lite grann här, men det är en massiv mängd fåglar som varje år passerar över Sahara. Och det har kommit en beräkning helt nyligen som visar att det är drygt 2 miljarder småfåglar som på hösten flyger över Sahara. Och den allra talrikaste av dem, det är lövsångaren. Och ni ser listan neråt här på det här diagrammet. Men lövsångaren är den klart vanligaste fågeln som gör den här ökenpassagen. Och då är frågan, hur klarar de den här flyttningspassagen över Sahara? När vi tittat på återfynden så ser vi ett väldigt märkligt mönster i östra Medelhavet, är att några arter som passerar där ser ut att vara helt knutna till att passera bestämda områden. Vi ser till och med att de kanaliseras, de koncentreras till områden som är väldigt små, och de är nästan artspecifika. Vi ser att näktergal har vi egentligen bara i norra Egypten. Där har vi inga svarthätter. De är på Cypern och i Libanon. Tittar vi på höksångar så har vi inte ens dem på Cypern, utan de är ett litet smalt område i Syrien och Turkiet. Och det där föranledde att vi började fundera lite grann, jag och kollegor på Stockholms universitet. Hur vet de vart de ska passera? De flesta av de här är unga fåglar. De har aldrig flyttat förut. De flyttar inte tillsammans med sina föräldrar. Så vi började manipulera magnetfältet, och vi fick ett svar på att näktergalar som vi gav ett magnetfält för norra Egypten ökade mer i vikt än fåglar som inte fick det magnetfältet. Så att någonstans så använder de alltså en nedärvd förmåga till att känna av ett magnetfält som triggar dem till att nu ska jag äta upp mig. Och det är lite fascinerande, för att de här är ju bara några månader gamla när de flyttar. Och det är väldigt känt att fåglar, när de närmar sig öknen, så ökar de i vikt. Här är ett exempel på svarthätte som ni såg på förra bilden, passera Cypern, så att jag ringmärkte en del svarthätter på Cypern, och där är de väldigt ofta, väger de mer än 20-22 gram som ni ser i det nedre diagrammet här, medan då vid Tovetorps forskningsstation i Sörmland så är den vanligaste vikten 18 gram, och det här är i princip samma fåglar, men de är på en annan plats, så någonting gör att de äter upp sig mer, lägger upp en större fettreserv. Och sen 10 år tillbaka ungefär så har jag bedrivit studier av
trädgårdssångare i Grekland på hösten. Och då har jag framförallt valt Kreta, för Kreta ligger lite grann som en bra, ett bra avstamp. För går vi ner till Libyen så är det öken ända ut till kusten. Så att Kreta är en väldigt strategisk plats för att studera fåglar på höstflyttningen. Och då har vi valt ett område som är på södra sidan en stor jordbruksdal där vi har velat söka efter de här fåglarna. Och det är trädgårdssångare som sagt som jag tittat speciellt på. Och som ni ser på den här, om ni tittar noga, så ser ni att den har en liten antenn som sticker ut. För att vi hade lite svårt att följa dem med bara vanlig metod. Så vi tog hjälp av små radiosändare som väger 0,5 gram. Som vi limmade på ryggfjädrarna. Och sen fick vi springa runt och leta efter dem. Det här är min kollega Christos, som är en doktorand, eller nu har han doktorerat på det här projektet på Kreta. Vi var tvungna att lyssna var de var någonstans och leta rätt på dem. Så vi följde de här fåglarna och vi kunde då visa att de stannade här nere mellan 2 och 3 veckor under en begränsad period. Och ibland så var vi väldigt förvånade, för att när vi började med det här visste vi inte så mycket om dem. Men här vid den här byn till exempel, på mitt på bilden ungefär, så hade vi en trädgårdssångare som satt i en vecka. Och vi förstod inte riktigt vad den gjorde där, men vi blev ganska klara över det ganska snabbt. För när vi fångade de här trädgårdssångarna så såg vi att de var rätt kladdiga runt näbben, som ni ser på den här bilden. Och tittade vi på träden i närheten så kunde det se ut så här. De äter fikon. Och de verkar äta i princip 100% fikon under den här perioden. Och det är mycket socker i fikon. Så det fungerar väldigt bra för att bygga upp en fettreserv. Så att vi har successivt har vi börjat lära oss det här. Så att vi jobbar nu ganska intensivt med att följa upp de här fåglarna runt fikonträd. Och här ser vi att vi har spänt upp nät runt fikonträd. Vi kommer tillbaka till fikonträden var tredje dag ungefär. Och här ser vi Christos och även en annan student som heter Jannis som går runt och letar efter det här. Och det som är spännande är att vi kan fånga 20 trädgårdssångare i ett fikonträd på en morgon. Och när vi fångar en del av dem så kan vi blåsa undan fjäderdräkten för att se om de har en fettreserv. Och det ni ser här är då lite grann ser man av bröstmuskulaturen på den här fågeln. Den har i princip täckt hela kroppen med ett tjockt fettlager som den då ska använda för att flyga de kommande 5 dagarna. Så att vi har nu sett att de anländer till Kreta och väger ungefär 19 gram. De stannar i det här området då ungefär drygt 14 dagar och flyger iväg och väger mer än 30 gram. Vilket egentligen är ganska kostsamt, för fågeln måste ju förflytta den här tunga kroppen. Men succé, det är ju det enda alternativ den har för att klara det här. Så att 5 eller 6 dagar senare så väger den förmodligen 19 gram igen. Så att det är ganska intensiva förändringar hos de här fåglarna. Och det här är lite grann, den här bilden visar lite grann det scenario som vi tror att vi har. Vi tror att det är trädgårdssångare som kommer ifrån Moskvaområdet. De passerar Kreta och de är på väg mot tropiska Afrika, Centralafrika. Och det som är fascinerande är att vi har nu börjat återfånga fåglar i samma fikonträd år efter år. Och så att de här fåglarna är förmodligen trogna en buske i Ryssland där de häckar. Sen är de trogna ett fikonträd på Kreta och sen är de säkert trogna en buske i Kongo, skulle jag gissa. Och det visar lite grann vad fåglarna har för kapacitet. Så det här är något som vi successivt följer upp de här fikonträden, och det har vi faktiskt gjort. För några år sedan fick vi stöd från Riksmuseet Vänner för att driva det här projektet. Så att, eftersom det här också är ett föredrag som riktar sig till Riksmuseet Vänner, så passar jag på att säga det. Det här är fascinerande och det visar att den här platsen är förmodligen extremt viktig för de här fåglarna. Och det är nog likadant runt Sahara, att de här platserna som de behöver för att förbereda sig är kritiska. Händer det saker här så är det lite bekymmersamt. Kan det bli bekymmersamt för våra populationer här uppe? Och tittar vi på hur förhållandena ser ut så är det lite fascinerande. För att nu finns det väldigt snygga såna här vegetationskartor som man kan se. Så här ser det ut på hösten i området i Afrika med
Vi ser sydkanten av Sahara här med en ganska stor... Vi ser kanten här emellan i Sahelområdet. Och det här är efter regnen i det här området kommer våran sommar. Så när fåglarna ska norrut till våren, alltså 6 månader senare, då ser det ut så här. Jag kan gå tillbaka där. Där är höstläget, där är vårläget. Det är påtagligt längre distans som de måste flyga för att klara vårpassagen norrut. Så att vårflyttningen är ännu mer tuff för de här fåglarna. Och vi har ju också, tror de flesta av er har hört, svältkatastrofen på Afrikas horn i Somalia. Den var ju, nu har de faktiskt fått regn, så jag tror att det har blivit betydligt bättre. Men förra våren så var några arter extremt försenade till Sverige, bland annat näktergal. Och det tror vi kan ha berott på att de hade problem i det området, för de passerar över det på väg tillbaka. Så att de här fåglarna drabbas av saker, våra häckfåglar drabbas av saker på andra ställen. Men som sagt, avståndet som de ska flyga norrut på våren kan vara kanske 500 kilometer längre. 600 till och med. Så våren är väldigt spännande i Medelhavet. Och Grekland har, i kontrast till Sverige, så har man i Grekland väldigt lite ringmärkningsverksamhet. Så att Grekland har egentligen bara en fågelstation, och den ligger på Antikythera som är markerat här. Den ligger en liten ö mellan Kreta och Peloponnesos. Men det finns också en ö söder om Kreta som heter Gavdos som är väldigt spännande. Och förra året så drev vi härifrån Riksmuseet en verksamhet på den ön. Och på lördag åker jag ner dit igen för att jobba där under några veckor framåt tillsammans med kollegor här på museet. Och det är en väldigt speciell ö. Det bor 50 människor där ungefär på vinterhalvåret. På sommaren är det flera tusen. Det är en turistö lite grann med mycket fina sandstränder. Och här är en av de som var med oss. Han heter Jannis och är student. Så att, det är ett samarbete mellan det här museet, Riksmuseet, och det Naturhistoriska museet på Kreta. Här sitter Jannis och min kollega Lina sitter och ringmärker här. Fåglar som vi har fångat. Och det var inte så mycket, det var några barnfamiljer på ön. Och här har Jannis en liten undervisning med de här grekiska barnen om fåglar. De var väldigt fascinerade över det. Grekerna har, till för 2 år sedan så hade de knappt en fågelbok med grekiska fågelnamn. Nu har de det. Så att det är den som Jannis använder här och visar de här barnen vad fåglarna heter. Man får räkna med lite konstiga saker kan hända. Vi hade problem med att vi hade både getter och får som sprang runt. De springer i princip lösa på de här öarna. Så att det fick man räkna med, att man kunde ha får bland näten emellanåt. Ni ser en nätstolpe där och så springer de här fåren. Vi fick ha dem inte så lågt ner näten. Och en av de saker som vi tittar på här nere och som vi är väldigt intresserade av, det är vad fåglarna har för kondition. Vi kan alltså registrera både deras bröstmuskulatur och fettstatus. Vi väger dem, vi mäter dem och gör en hel del andra saker. Och här är en jämförelse på hur det kan se ut för sommarjylling, som är en ganska vanlig flyttfågel här i södra Europa. De blåa staplarna här visar vad sommarjyllingarna väger på hösten när de flyttar på väg att flyga över Sahara. Och då har vi haft sommarjyllingar som har vägt lite drygt 105 gram som mest. De gröna staplarna här visar hur de har vägen när de kommer tillbaka till Gavdos på våren efter att ha flygit över öknen. Och då har vi den som är lättast, väger 40 gram. Så att det är en oerhörd skillnad mellan höst och vår i de här. Så att vi är ju liksom i andra änden, men på tillbaka vägen. Och det här är otroligt fascinerande. Vi hade också en hel del fåglar som vi kunde följa hur de ökade i vikt. Och det här är något som vi räknar med att vi ska kunna göra under de närmaste månaderna. Vi ska vara där nere under en månad nu, från och med nu. Och vi kommer att ha en blogg på museets hemsida så att ni kan se vad som händer under vår vistelse där nere. Det som jag nämnde lite grann inledningsvis, det är ju att vi får in ny teknik. Vi måste ju, och det är rätt naturligt att man tar till sig den för att studera även fågelflyttning. Ringmärkning är ju en traditionell, den är över 100 år. Det som har kommit här för 20 år sedan, det var att man började använda
satellitsändare för att kunna följa fåglar i detalj. Men satellitsändarna är ganska tunga, även om de också går ner i vikt. De minsta nu väger 5 gram, satellitsändarna. Och förra året så har man placerat satellitsändare på gök för att följa dem till Afrika. Men de flesta fåglar väger väldigt lite och man har inte möjlighet att sätta någon av den typen av sändare på dem. Men det man har börjat använda, det är något man kallar för ljuspositionsmätare, alltså små loggrar. Och de här har gett oerhört spännande resultat. Det här är från en publicerad studie som forskare i Lund har visat, att man har satt de här på dubbelbeckasiner i Jämtland. Och sen har man måste få tillbaka fågeln året efter för att ta av den här lilla loggen, för att tömma den på data och beräkna vad fågeln har gjort. Men när forskarna gjorde det från ekologihuset i Lund, så visade det sig att 3 av de här dubbelbeckasinerna som ni ser i vänstra kartan här, de flög nonstop. De startade i Jämtland och flög nonstop till Nigeria i 3 dygn. Och med en genomsnittlig flyttningshastighet på 90 km per dygn. Så att det var bara, man bara häpnade. Hur är det möjligt? Och det som förvånar framför allt, det är att man har trott att fåglar som flyger över ett område där det finns möjligheter att landa, att de ska göra det. Men när de kommer till öken, då måste de ju. Så här har de ju flugit lite grann över områden som förefaller vara bra. Men ändå tar de kostnader med att bli så här extremt tunga. Så att det är oerhört fascinerande. Och de gjorde inte fullt lika långa flygningar tillbaka på våren. Men det här visar lite grann att vi har saker som vi fortfarande inte vet. Och jag har själv varit inblandad i projekt tillsammans med Stockholms universitet. Där vi använder den här typen av metoder för att studera näktergal. Och här ser ni en näktergal som har fått en sån här liten logger påstå att den sitter då i en liten sele. Det går 2 öglor ner runt låren på den, så den måste ha det på sig under ett år, och sen kan vi plocka tillbaka den. Och vad de här gör, det är att de har en klocka. Du startar en klocka i dem och så mäter de när det är ljust och när det är mörkt. Och vet du när du startade den här, så kan du alltså i princip sätta platsen på var du är på jordklotet. På grund av att du använder soluppgång och du använder dagslängd. Problemet är när du närmar dig höst- och vårdagjämning. Och näktergalen passerar Sahara under nästan vid höstdagjämningen. Så det är ett litet dilemma vi har. Vi jobbar med det här. Vi har en doktorand som på universitetet som heter Robert Stack. Och som analyserar de här uppgifterna. Och här ser vi lite data från 2 näktergalar. En ifrån Sörmland och en ifrån Gotland. Och det som är fascinerande med de här, det är att man har förut trott att näktergal använder 2 olika vinterkvarter i Afrika. Men båda de här fåglarna har utnyttjat 3. De har stannat söder om Sahara i Sudan i ungefär 1,5 månad. Sen flyger de till Kenya och stannar 1 månad. Och sen flyger de till Mozambik, Zambia och stannar resten av vintern, vilket då blir lite drygt 3 månader. Och det här är spännande, och det visar ju bara att det kan vara hur komplicerat som helst. De här är alltså ganska skilda från skilda områden, men gör oerhört snarlika. Det skiljer bara dagar när de väljer att lämna de olika områdena. Sen höll inte våra batterier på tillbakavägen. Men vi skulle i så fall ha kunnat se att de passerade i princip rakt över Somalia. Och lite längre österut på den vägen tillbaka. Det kommer mer studier här som visar. Den här studien som jag tänkte bara skulle visa. Det är en av de absolut mest extrema småfåglarna vi har i världen. Det är stenskvätta. Den är ju inte allt för ovanlig i Sverige. Men den har några populationer. Den är nästintill cirkumpolär. Den finns alltså nästan runt hela jordklotet på nordliga breddgrader. Men den övervintrar bara i Afrika. Och det som är speciellt är att det här är tyska, bland annat framförallt från Tyskland som man har studerat det här.
Här har man följt fåglar från norra Kanada och de flyger österut via England och ner till Västafrika. Och sen har man tittat på populationer i Alaska. Och då skulle man ju tycka att de är ju nästan i norra Kanada. Nej, de flyger över Beringsund och i stort sett genom hela Ryssland, Kazakstan, ner till östra Afrika. Och det här har man nu belagt med hjälp av de här såna här små loggers som jag alltså som beräknar ljuspositioner då. Och den här är publicerad för en dryg månad sedan och är väldigt fascinerande. Det här har man antagit under en väldigt lång tid, men man har inte visat det på det här sättet. Våra stenskvätter flyger i stort sett ner till Västafrika. Inte fullt lika dramatiskt, de ska över Sahara i alla fall. Men de här två ytterligheterna är extremt spännande. Ringmärkning är ju, nu har jag ju pratat om Sverige till största delen, men ringmärkning är väldigt internationell. Vi har en organisation i Europa som vi kallar för Euring och som har 39 medlemmar. Och det här är ett möte från det sista mötet vi hade på Malta. Malta har den minsta ringmärkningscentralen i Europa. De stod värd för mötet i höstas. Vi har ett väldigt stort utbyte mellan varandra. Vi försöker att koordinera så att vi ska utbyta information så smidigt som möjligt. Vi försöker också stötta länder som behöver stöd. Bland de senaste medlemmarna som vi har fått till Euring så har vi Albanien, Makedonien. Så att de länderna har en väldigt liten ringmärkning. Men vi hoppas via den här organisationen att vi också ska kunna stötta dem. Utöver det så finns det ju ringmärkning i andra delar av världen. Och det vi har här ifrån Riksmuseet, vi fick precis klartecken på det för några veckor sedan. Det är att vi har fått förlängt, vi fick ett planeringsbidrag från Sida för att hjälpa den kinesiska ringmärkningen att utvecklas. Och nu fick vi klartecken på att vi fick 2 år till för att hjälpa dem med att driva en ringmärkning som där de kan använda de här siffrorna för att följa lite grann fågelpopulationernas svängningar. Och vi har haft flera utbildningstillfällen och här är det 2 ringmärkare ifrån Ottenby och Falsterbo fågelstationer som var där inom ramen för det här projektet och drev utbildning. Ni ser att det är ett väldigt intresse från de här kineserna på att lära sig om hur man ringmärker. Och för 2 veckor sedan så skickade vi 2 svenska ringmärkare, unga ringmärkare till östra Kina. Och en av dem ska vara där i 2 månader nu och jobba med kinesiska ringmärkare. Så det här känns som ett väldigt spännande projekt för att vi har en del gemensamma nämnare mellan. Vi har 5 återfynd av fåglar ringmärkta i Sverige som har återfunnits i Kina. Det är dels gråsiska och dels videsparv. Så att det är inte, annars kan folk tycka att vi har väl väldigt lite gemensamt med kinesernas fågelfauna. Men vi har faktiskt några arter som vi har gemensamma och som vi hoppas kunna analysera och titta på tillsammans. Det här är väldigt spännande och den kinesiska ringmärkningen började i stort sett sin aktivitet på 80-talet. Om vi då jämför med vår aktivitet här i Europa då, som har hållit på i ungefär 100 år så är de ganska sent ut och de är väldigt angelägna om att ha ett utbyte och kunna fortsätta med den här verksamheten och komma igång med den så snabbt som möjligt. Tack så mycket! Vi kommer nu att sjunga 2 stycken, korta stycken i följd. Och det första som vi ska göra det är för de som möjligen har någon kontakt med körmusik så är det ett väldigt välkänt stycke ur vår svenska körlyrik av en som heter Adolf Fredrik Lindblad. Och det heter En sommarafton, också känd som Över skogen, över sjön. Och här blir det ett möte med en svensk tonsättare som har använt sig av det här stycket. Och där bjuds det på ett oväntat besök i det kan jag säga. Sen kommer vi att fortsätta med ett stycke av en engelsk tonsättare.
Stanford heter han och stycket heter Bluebird. Text av Mary Coleridge och det är en naturbetraktelse. Jag läser bara lite kort inledningen. The lake lay blue below the hill. O'er it, as I looked, there flew across the waters, cold and still, a bird whose wings were palest blue. Men först alltså en sommarafton. Okay.